Innan jag börjar här så måste jag bara säga att det här blir mycket prat i den här videon. Det är mer prat än mycket snack och lite verkstad kan man säga. Så att ni vet det. Så tycker ni inte om att lyssna på någon som pratar om någonting som de inte är så duktiga på, så kan ni välja någon annan kanal. Men nu kör vi. Ja, jag vet inte var jag ska börja egentligen med det här. Det här var ett snabbt projekt som jag skulle ha gjort färdigt. Jag trodde jag var klar för kanske 2 veckor sedan nu. Men här står man ändå. Jag har försökt nu att göra några stycken sådana här skruvar. Men det är lite knepigare än vad jag först trodde. Jag har gjort den här ritningen här och skruven ska se ut så här. Och så ska det vara invändigt en insexa här i. Den gör jag sist. Det är en fyrkantig gängprofil. Det är 12 gängor per tum och den är väldigt speciell i alla fall, skruven. Det är en vänstergänga, det är en högergänga. De är likadana annars. Men det som ställer till det här väldigt mycket för mig, det är att den gängan och den gängan måste vara exakt klockade mot varann på rätt ställe. De här ska sitta i en skyck i en borrmaskin. Någon jättegammal uråldrig maskin. Och när man drar åt med den här, eller när man skruvar på skruven genom att skruva på insexan här i änden, då kommer det nypa ihop eller sära på backarna i skycken. Jag kan lägga in en bild här på hur det ser ut. Jag har redan skickat dit en skruv och han har monterat den. Jag tänkte inte på det här när jag gjorde skruven, så att jag var ju jättenöjd. Den var ju klar, men den var inte riktigt det. Nu har jag provat att göra en till här och mäta på ett sätt och det blev inte rätt. Vad jag kan se i alla fall. Nu provade jag att göra en till. Det blev inte heller helt rätt. Det är lite svårt det här. Så jag försöker komma på ett sätt. Jag har i dagsläget inte egentligen kommit på ett sätt hur jag ska göra det här. Men jag har ändå en idé. Måttet här emellan 12,55 mm på originalskruven som inte jag har här nu, så jag kan inte mäta på den. 12,55 mm. Det är alltså den nedsvarvade delen här i mitten. Och jag måste på något sätt få den här skruven då i svarven att stå på exakt en orientation. Och så ska jag mäta in verktyget mot någon referens som inte finns. Och så skär jag den gängan. Och sen när jag väl ska skära den här gängan åt andra hållet, då måste jag ju använda samma referens och ha den här roterad exakt likadant. Så som jag har försökt göra nu hittills, det är att först gjorde jag ju en utan att tänka på det. Det gick jättelätt. Den här, då har jag svarvat den gängan. Sen har jag snurrat den här, bara snurrar skycken tills precis vars jag ser att verktyget har börjat ta i högerkanten här. Stannat där så verktyget och mitt finger kommer in här. Det är precis vars den börjar. Då har jag mätt, eller vet att verktyget är 1,2 mm brett. Och spåret här är 12,55. Så då blir det det blir 11,35 mm. Flyttar jag verktyget dit, då borde den börja skära på just samma ställe där. Och givetvis är det så att då har jag redan satt i gängmatningen åt det hållet, gått hit och mätt in så att det var exakt. Och att jag ligger mot kanten och sen flyttar jag. Då tänkte jag att då blir det rätt. Det blev inte rätt vad jag kan se. För jag vet att på originalskruven då syns det att de börjar på exakt samma ställe. Man kan lägga en linjal över och så ser man att de börjar på precis samma ställe. På den här har jag slagit den här gängan först. Sen fick jag den briljanta idén att jag sätter i gängmatningen, kommer tillbaka. Och så passar jag in den så den går exakt in i gängan tillbaka här. För det är samma stigning här som här. Och då har jag bara justerat verktyget med toppsliden som står ditåt nu. Så justerar jag in så jag hamnar i mitten av gängan. Och då tänkte jag att det här måste ju funka. Men det gör ju inte det, för att om jag nu passar perfekt här i gängan. Det är en vänster gänga, det är en höger gänga. Vrider jag lite grann, då passar den inte längre. Utan då måste jag vrida ett helt varv, då passar den in där.
Och då måste jag ju alltså välja exakt rätt ställe på varvet att passa in. Så det hjälpte ju inte det heller. Men nu har jag en sista grej som jag tänker försöka med ikväll. Jag kan inte ge upp. Det finns inte för mig. Men det är inte viktigt att bli klar ikväll med det här. Men jag vill bli klar. Och se vars är den. Jag har slipat ett sparskär istället för att göra de här gängorna nu. Jag köpte vändskär, sådana här spårskär. Kostar 300 kronor styck och jag har haft sönder alla 4. Så 1200 kronor i vändskär har gått sönder. Så det är ju en backaffär för mig, det här projektet. Vänta nu, ska se. Jag har en liten bit av ett plattjärn som jag har fräst till 12,50. Det är 500 delars spel om man svarvar den här rätt. Jag tror den där var lite mer exakt. Så ska den här passa in ganska så perfekt hit in. Och det gör den. Jag ska ta med er till svarven så är det lättare att visa. Min idé just nu med det här projektet det är att jag ska svarva ytterligare en till. Jag får sticka ut lite mer material. Och då kommer jag ta den här. Jag kommer fräsa. Jag har ingen nog smal fräs för att göra ett spår i den här. Utan jag kommer göra så att jag fräser av från varje sida. Därifrån och därifrån. Så att jag får en tunn remsa i mitten. Och den remsan tänker jag göra 1,2 mm. För att det är 1,2 mm som är bredden på mitt skär. Och då ska det hamna i mitten av den här. Och då tänker jag mig att jag ska göra så här. Den kommer sitta så. Här i. Innan jag börjar skära någon gänga då märker jag ut. Till exempel här är det ju märkt redan med 2 pluppar. Så att man vet vilken back som är vilken på sjucken. Här är det en 1. Ganska lätt att komma ihåg. Väljer vi nummer 1. Sätter en skiftnyckel eller någonting på den. Och drar ner den tills den tar i försiktigt bara i. Sätter i växel. Nu vet vi att det är den växeln som är i och vi har skiftnyckeln där. Så den här kan inte snurra. Nu vet vi, nu har vi en referens för vars på varvet vi ska vara. Och sen tar man den här. Sätter in den hit i. Håller den så. Och så med gängmatningen i. Så kommer jag köra toppsliden som står så nu. Så kommer jag köra med den tills verktyget, inte det här men det gängverktyget jag har nu som jag har slipat. Tills det linjerar helt med det här spåret som jag har i den här. För om jag nu har i min gängmatning, jag har gått lite ditåt så jag vet att att det inte är något glapp. Och den linjerar här i mitten och jag har min referens för hur sjucken är vriden. Tar jag bort skiftnyckeln, bort med den här, jag slår min gänga. Sen vänder jag håll och så innan jag gör den gängan, då kommer jag igen sätta sjucken så den står precis så. Och så kommer jag så kommer jag köra gängmatningen lite hitåt. Det gör jag ju såklart före jag sätter sjucken i rätt läge. Och sen får jag justera verktyget igen så det hamnar mot den här i mitten. För då borde jag alltid hamna med den här i rätt orientation. Och verktyget i mitten, så det har precis lika långt ut dit till vart vi börjar skära. Som dit ut till vart vi börjar skära. Och nu är det väldigt viktigt då att det här måttet som jag tog på originalskruven faktiskt stämmer. Men jag vet att jag mätte det ganska många gånger och kom fram till 12,55. Det kunde ha varit 12,52 på något ställe och 12,57 på något annat ställe. Men 12,55. Och eftersom att den här skruven är... Alltså jag vet inte, den här är ju inte, men originalskruven är ju säkert tidigt 1900-tal. Och ens det, när det inte ens är en trapetsgänga utan det är en fyrkantig gängprofil. Det är ju inte använt sen typ regalskeppet Vasa byggdes. Så det är gamla grejer. Jag hade föredragit att ha ett spår här i, men jag vet faktiskt inte just nu hur jag ska göra det spåret på ett lätt sätt. Om inte jag kom på ett sätt just. Den
så att vi får jämnt tryck förhoppningsvis. Min plan här är att använda det här verktyget som följde med Arbor-grejerna jag köpte. Det är en gammal Sandvik-bom som har spårskär, och just det här skäret är 1,2 mm. Och då tänker jag att jag kan komma in så här och skära. Och sen är det bra. Det blir bra. Där har vi 0. 12,50 är den exakt. Det här blir jättebra. Det är lite koniskt det här spåret, men den sitter verkligen där i. Det är som sugpassning på den där nu. Så det där är jag nöjd med. Det blir jättebra. Ska jag svarva bort lite material här så att jag har någonstans att ta vägen med vängverktyget. Därefter fasa lite grann och sen är det bara att börja ställa in för gängning. Så det är inställt för 12 gängor per tum. Gängmatningen är igång. Så att det är väl bara att försöka ställa in det här nu. Och då tänker jag mig att vi lägger i gängningen. Och så kommer jag gå... Vänta nu, jag måste ändra håll. Så som jag kommer göra nu. Om vi tar den här dit, så snurrar sjuken fritt. Då väljer vi ut den här. Det är nummer 1, för den har en plupp där. Då tar vi våran skiftnyckel. Vrider den här ner mot bädden. Så. Kan vi mäta här. Jag har köpt ett sånt här fint skjutmått från Mar. Sägs ju att det här ska vara någon slags Rolls Royce. 0. Mäter vi här. Det ser ut som att vi har hamnat ganska så i mitten. Svårt att mäta exakt. Det där är tillräckligt bra för det här. Nu ska vi prova. In med den. Det blev dåligt. Så. Nu ska jag ta en lampa här. Kanske blända lite för mycket det här för kameran. Det där är mitten.
Smörjer det mellan varven, gör rent det mellan varven. Jag tar 1/10 millimeter åt gången. När jag körde med de här hårdmetallskären, så om jag tog 1/10 åt gången, då bröt jag av dem. Då fick jag ta 500 delar åt gången. Men det här snabbstålet, det är lite mer stryktåligt. De är inte lika känsliga. Så att vi får se om den håller. Jag hoppas det. Så. Så, nu har jag ändrat den här spaken så att den är ditåt. Så nu när vi kör matningen, när vi kör svarven åt vanliga rotationsriktningen, så åker släden ditåt. För att vi ska kunna göra en högergänga här. Så nu ska vi ställa in det här verktyget. Så ska jag göra så här. Kör den ur vägen lite. Går vi i. Gängmatningen är i på den spaken där. Ska jag starta svarven, köra fram lite grann tills jag hamnar nära mitten här. Och sen ska jag indexera in mot, ja, med skiftnyckeln mot den här backen igen, så ser vi hur det går. Det där är nära. Här har vi back nummer 1. Och den vill inte i just där. Det här är ett problem jag har just nu. När jag lägger ur den här och så kan jag köra den här hur jag vill. Lägger den försiktigt emot här nere. Då går inte växeln i. Så jag måste ju lyckas stanna med den här på just rätt ställe. Så jag ska prova mig fram lite grann. Nu gick den ju bra. Så jag får veva med toppsliden istället. Det där blir faktiskt jättebra. Nu är vi klara. Om någon är ny på svarvning, så se till att alltid grada av när man är klar. Så slipper man få blodprov av de här när man ska ta dem nästa gång, eller hantera dem bara. Så. Perfekt.
Nästa grej som jag kommer använda, det är... Eller ja, jag kommer borra ett hål först. Men jag kan gå igenom den här lite först nu. Det här, vi se om vi får isär den här. Det här är en drifthållare. Rotary brooch som det kallas på engelska. Lättare att hitta på det om man nu vill veta exakt vad det är, men det här kan man ta ungefär som att det är en roterande dubb som man stoppar ett skär i, men den sitter offset på en vinkel. Jag gjorde en egen sån här för några år sedan, men den blev inte riktigt rätt. Och nu köpte jag en istället. Så den här plus alla skär jag har köpt till den här, vilket är 2 skär, plus de vändskären jag köpte som jag nu har brutit av när jag hållit på att göra de här skruvarna, så ligger jag ungefär ute med 10 000 kronor i verktyg för att göra den här skruven. Men den här har jag velat ha jättelänge till andra projekt, men det har inte varit försvarbart, den är för dyr. Så att nu hade jag i alla fall anledning att köpa en. Och skäret, jag stänger den där. Skäret till en sån här ser ut så här. Vi ser. Det här är då mitt skär, 8 mm insex med låsskruvs, eller ja, det är en platt sida som jag låser den med en låsskruv. Och då måste man ju förborra rätt för den här. Och då har jag tabellen här, och ser nu inte den är här, tror jag väl. Och här står det: for hexagonal profiles under 14 mm and similar, create a pre-hole greater approximately of 1 to 3%. Så 1-3% större än 8, och det blir 8,08 till 8,24. Och jag har för mig hittills att jag har borrat 8,1. Så då får man ta en borr som är 8,1, vilket jag borde ha här i. Tror jag. Det här är en 8,2. Den där ser jag direkt att den är mindre. Fan. Där. 8,1. Jag köpte 8,1, 8,2, 8,3. Beroende på vad det är för material man kör i såklart. Men det verkar gå bra med 8,1 på det här. Det är SS 2225 ifall någon undrar. Och varför jag har valt det har jag ingen jävla aning om egentligen. Men det verkar funka bra. Jag vill inte göra den här skruven typ, alltså jag kan ju göra den i något sätthärdningsstål och sätthärda skruven också och få den att bli hur hård som helst så den aldrig slits ut. Men då slits ju resten av grejerna ut, och skruven är det enklaste att återskapa. Backarna är inte lätta att återskapa, kan jag ju tala om direkt. De var väldigt komplicerade. Jag har faktiskt läst på lite. Det står här 1000 till 2500 varv räknar de att det är rimligt att köra. Men det står också att varvtalet påverkar enbart hur effektivt det går. Så att det är inte som att om jag kör på 100 varv, det är inte som att jag förstör verktyget, utan det tar bara längre tid. Så att jag kommer köra på någonting passande som jag tycker känns bekvämt. Och så står det också att man ska borra 20-40% mer än profilen som man ska brotcha in. Så jag kommer borra 14 mm djupt, 8,1 mm. Och sen kommer jag brotcha 12 mm djupt, 8 mm. Så får vi se. Och då räknar jag såklart 14 mm från när det är full diameter på hålet.
Perfekt. En tunga. Sätter man in den här i gängan istället för dragstången. Det blir bra. Här missar vi. Sådär. Jag brukar sätta på verktyget och så ger den en liten sån här love tap. Så, det funkar skitbra till det här. Vi ser, kan det där vara? Det driver. Men det spelar ingen roll hur många år man är mekaniker. Man lär sig aldrig att ta rätt insektsnyckel varje gång. Det är lika liten chans som att sätta ett USB åt rätt håll. Så där. Där sitter den. Jag tror, vet inte, men jag tror att skärolja är bättre än kylning på den här. Så det är vad jag kör. Och så kör vi den på 800 varv. Rock'n'roll. Då ska den här vara klar. Nu blev jag faktiskt nyfiken här. Och vi tar ett skjutmått. Och så tar vi... där har vi Insex M10. Den här Insexan som är fabriksgjord mäter 8,15 16. Ja, det är såklart om man mäter på diagonalen, men tvärs över ungefär 8,15. Den här som jag har gjort nu, ska vi se, åtta 13, 8,11. Ja, det är ju lätt hänt att man hamnar. Det är så svårt att komma just rätt om man känner bara. Lite spel. Och lite spel här också. Den fastnar ju inte, men den kommer ju inte runddras. Mycket nöjd. Den ser lika fin ut som den första jag gjorde, men den här kanske fungerar. Jag hoppas verkligen det. Jag har stått här hela natten snart och gjort den här. Och om någon nu undrar varför händer ingenting här. Jag kan informera er om att det händer grejer här, men inte allting filmas. Jag håller på med grejer till en sån här rödkvarna. 1951 Husqvarna 120 kubik. Det är lite special till hjullagren på de här. Så det håller jag på med. Jag har en Yamaha YZ 125 som jag har sprängt isär i pinaler åt en kund. Här ligger lite grejer som ska iväg på vattenblästring. Han har sett min drack och han vill att jag ska renovera den där YZ åt honom. För han tyckte att jag var så duktig på det.
Och jag kan inte säga nej, så jag håller på med det. Jag har inte spelat in det, men det tar ju en väldans tid. Och sen är det en massa andra små projekt emellanåt. Men det är på gång. Jag har projekt för den där dracken också i vinter. Jag måste bygga en ny pipa till den, för den var inte så lyckad. Jag ska bygga svetsbord så jag kan bygga en pipa. Det finns mycket att göra, men jag är bara här varannan vecka, så man hinner inte med allt. Det där projektet med den, det är inspelat, det som jag har gjort hittills, men det är inte helt klart ännu. Så att ja, det kommer när det kommer. Här har jag en stolstötdämpare. Lite kuriosa det här också. Om man någon gång köper en sån här stolstötdämpare, så här ser de ut. En stötdämpare i en katt 777, en 777G Caterpillar. Om man köper ett sånt här kit, då kommer den så här och en påse med lite grejer. Den bussningen får man, den bussningen får man inte. Och det är någonting som har blivit fel hos katt, men de tar inte på sig, det verkar det som. Så man får med en sån här tapp. 9 mm tapp, 16 mm hål. Och när jag har varit ute i fält och försökt att fixa det, så har man fått lösa det med typ 16 mm skruv. Kapa av den i halsen, borra hål. Det blir aldrig bra. Nu har jag fått tag på en originalbussning, så jag ska kopiera och göra egna sådana där som vi har på firman. Så det är ett projekt jag har. Det är ju ett eftermiddagsprojekt, det går snabbt. Jag har gjort lite tappar till en hjullastare som jag ska montera här någon dag. Så att det är mycket som händer bakom kulisserna, men jag kan inte filma allt. Jag får ingenting gjort då. Jag är bara ensam här, så. Så är det. Det var historien om den här skruven i alla fall.